Demokratiprojektet. För barn och ungas rätt att påverka idrotten. Demokratiprojektet är ett treårigt arvsfondenprojekt som IFK Umeå då håller i. Det går ut på att öka barn och ungas delaktighet och inflytande i föreningslivet. Förhoppningen är ju att barn och unga ska uppleva att de är med och påverkar. För det har ju varit lite grann att det är vuxna som bestämmer hur idrotten ska se ut utan att kanske alltid fråga dem vad de skulle vilja ha. Det är väldigt viktigt att alla ska få vara med och bestämma. Alla ska få vara med och påverka. Bestämma lite övningar typ. Alla får med och kasta. Och alla har lika mycket värde. Ja. Liksom bra att man får liksom också delta och inte bara de som liksom har makt eller vad man ska säga får bestämma. Jag tror att det har en positiv påverkan. Man ser ju mycket här i hallen redan nu att alla vill liksom kliva fram lite och säga sin åsikt och nu verkligen att rösta och önska. Så att det är kul att se att då blir de ju mer engagerade.